Men jag tänker att vi drar igång med mot första föredrag, och då ska vi få lyssna på Katrin Legrand som är professor i marin ekologi vid Linnéuniversitetet och som jag tror sitter i Kalmar, eller hur Katrin? Ja, tack Ida och Tina för inbjudan. Och tack till alla för att ni var intresserade att lyssna på mig. Som jag anade faktiskt, det är så många från Kalmartrakten och Ölandstrakten som har hört mig så många gånger prata om den och dis och dat. Så jag har tänkt att kanske jag kunde överraska er lite grann. Och jag är jätteglad faktiskt att se att det är riktigt en divers audience, en divers publik här som är med. Och jag vill bara säga hej till de två illustratörer, att jag gärna tar ytterligare kontakt med er. Ni får se varför. Så, vi ska dela skärm. Och förstås som vanligt, det måste vara på rätt slide. Så idag vi ska prata om lite om allt när det gäller Östersjön. Jag kan inte göra två saker samtidigt. Det är intressant. Ja. Okej, okay. Så fokus idag. Som jag sa, ja, jag är professor i marin ekologi vid Linnéuniversitetet. Jag också sitter i Kalmarsundskommission. Jag sitter också i vattendelegation för sydöstra Sverige. Och jag är ytterligare intresserad inte bara av min egen forskning, men också att dela och kommunicera våra forskningsresultat. Och att samverka med olika typer av organisation, inkluderande allmänheten, men också myndigheter som jag gör med många av er här. Så när man dyker i Östersjön idag, ofta fokus är mest på Östersjön offshore, utsjön. Och det är för att den största hero är torsken. Och att det finns i sommartiden flera stora algblomningar. Så som ni kan se på bilden, vi har två typer av miljö i Östersjön. Och jag undrar faktiskt om det är någon här som har reflekterat eller tänkt eller vet hur många mil av strandlinjen vi har i Sverige. Är det någon som vet om detta? Vi hade en sjökapten här. Jag bara undrar. Well, 4800 mil av strandlinjen. Som motsvarar ungefär 2500 kilometer av kustlinjen. Och det är den längsta och största i Europa. Man kunde tänka sig att Finland kunde ha vunnit, men nej, det är faktiskt Sverige på grund av den strandlinjen också. Och det betyder att det tog ungefär 12 år för länsmäteri att kunna mäta och uppdatera strandlinjen. Så rätt mycket är kust och vikar. Och i kust och vik, som ni ser på bilden, vi har en riktigt känslig näringskedja. För vi har en blandning av både sötvatten och marinvatten organismer. Plus att några som kom in som främmande arter. Så om ni fokuserar på vår känsliga vik. Vi har från botten, vi har flundror till exempel. Vad är intressant om flundror är att vi i våra populationer flundror, och speciellt i södra Östersjön, vi har två typer av flundror. Vi har de som har vänster huvud och de som har höger huvud. För när de är liten planktonlarver efter ett tag, de måste välja hur de ska platta upp på botten. Ungefär 80% platta upp på högra sida och 20% platta upp på andra sidan. Och vad är intressant är att nu kommer de första resultat från Östersjön att visa att de två som man tyckte faktiskt var lika utöver deras fysiska förutsättningar,
har olika typer av foder. Så de checkar på olika typer av foder. De som är vänstra huvud checkar mest på musslor, olika typer av musslor. Och de som byter, som kan inte riktigt simma snabbt. Å andra håll, de har 10% som är på högersidan. De kan faktiskt checka på allt som är riktigt snabb, som spigg till exempel, olika typer av maskar och idotea, gråsugor och så vidare. Så det är faktiskt intressant att just nu man har kunnat visa, och det är en av våra studenter som jobbar på den, så ni får den primör av våra resultat om detta. Det har visat sig för tropiska plattfisk, men aldrig här i Östersjön. Och en intressant liten varför har vi kommit på den? Det är för att tillsammans med våra marinekologistudenter de sista 10 åren, de har tittat noggrann på var är ekologi av flundror utanför Öland. Så det är ett bra exempel av pedagogik och samverkan med våra studenter för att riktigt komma till nya forskningsdata. Om vi går lite vidare med Östersjö och vår miljö. Det är inte en nyhet. Alla vet om vår brist av goda ekologisk status hittills. Och förstås, det är de data, de resultat är baserade på många resultat från övervakningsprogram och så vidare. Men ändå, när man går vidare till den minsta unit som på ett vik, på ett lokal nivå, det har man inte alltid de rätta resultat. Och det man har spekulerat, man har extrapolerat ofta. Men övervakning saknas. Och det är riktigt någonting som jag hoppas att alla från era olika organisationer fortsätter att pusha på att övervakning är en av de viktigaste komponenterna som finns för att kunna bearbeta eller tänka på framtiden. Östersjön, som ni ser på bilden här, har olika typer av hot från algblomningar, plast, torsk som försvinner, sjöfart som ökar fortfarande, olika typer av miljögifter som påverkar fisk till exempel, övergödning som är fortfarande ett stort problem som är konsekvens av döda botten. Och sen den sista med klimatförändring. Ni vet antagligen att Östersjön är den sjö eller den hav i världen som varmar upp den snabbaste på snabbaste sätt. När man tittar lite grann på Östersjön utan vatten, det är inte ofta som man ser den bild, och när man kan resa igen, jag rekommenderar stort att när ni är i Gdansk att kunna gå och besöka den havsmiljö eller havsmuseet, för de har riktigt en fin kartan, topografikkartan av Östersjön. Och vad jag vill gärna att ni ser är att jag sa tidigare att vi har en förhållande med land och vatten som är extra stark i vårt land. Vi har mycket skog och vi har mycket landbruk som påverkar våra kusten. Och över tiden också, vi har förändringar som från landhöjning, människans ingrepp, erosion, speciellt i södra Sverige, som påverkar både strandlinjer och djupförhållande. Och vi har den längsta kusten, men inte den minsta viktigaste. Så som sagt, om vi zoomar lite närmare från Utösjön ner till Vika. De bilder som finns där är bilder som allmänheten känner, som våra invånare och medborgare kan kanske klaga om för att våra vikar blir mer och mer övergödat. Så ni som jobbar med myndigheter vet om att det inte är ett lätt task att faktiskt åtgärda.
Men det finns hopp. Idag jag vill gärna prata lite om en miljöproblematik som kopplas till som en konsekvens av alla ändringar som har skett i Östersjön för de sista 100 och kanske lite mer år. I 1974 observation bland laxpopulationer i Östersjön såg att det var många av de yngre laxyngel som dog. Och om ni kan titta på grafen här som presenterar den årliga förekomst, den prevalens av den sjukdom M74 i svenska och finska åar och älvar mellan 85 och 2018. Vi ser faktiskt att överallt i Östersjön det fanns observation av döda laxpopulation och brist på rekrytering och så vidare. Och man kom till slutsats att det orsakades av en vitaminbrist. Och vitamin B1 som kallas för tiamin är ansvarig för vår energiomvandling i kroppen. Till exempel människor som lider av tiaminbrist kan få beriberi som sjukdom. Det är inte så ofta idag, men det var ja, mycket mer för 50-100 år sedan. Men man har börjat att titta bland de laxpopulationen. Och ja, som sagt, det kallas för M74 som sjukdom för att det upptäcktes i 1974. Anledningen att jag vill prata om vitaminbrist idag är att det är baserat mycket på forskning som har skett på Linné universitet de sista 5 åren. Men också att jag tror att det är i veckan det ska bli ett nytt rapport som publicerat av Havsmiljöinstitutet och som kom på uppdrag av Havsmyndigheten och som leddes av min kollega Samuel Hylander bland annat. Så tiamin i akvatiska systemet producerar främst från eller av alger, bakterier, svampar och så som är kopplat till botten. Och det efter det transporterar eller det transfererar till andra delen av. Det tar lite tid. Haha, min dator är stuck. Nej, där. Det förs vidare i födoväven och genom alla eller till alla andra organismer. Och det går till musslor, det går till djurplankton, småfiskar, större fiskar, sjöfågel, topppredator, fåglar och så vidare. Så det är inklusive däggdjur som däggdjur, ja, som den gråsäl där. Ja. Och vad är intressant är att man har från början observerat döda fåglar, döda laxar och man kom till slutsats att det var en vitaminbrist och att det orsakades i samband med andra miljögifter, kanske luftföroreningar och så vidare. Många förklaringar, men det finns mycket som är kunskapsluckor fortfarande. Så om det är någon som vill fortsätta att forska, det är faktiskt en bra tips att forska om tiaminbrist i Östersjön och Skagerrak såväl. När man tänker att hur ser det ut med säsongdynamik av tiamin? Och där är resultat av 2 studier, en i Östersjön och en i Skagerrak på västkusten. Och vad ni ser är över ett årscykel. I svart resultatet från Östersjön, i grå från Skagerrak. Och man ser faktiskt att tiamininnehållet, tiaminkoncentration i olika typer av plankton är större i Östersjön än i Skagerrak. När man tittar på i vilken fraktion av plankton
är den mest terminhinnehållet. Man ser att det är picoplankton, så det är en tiny plankton som är mindre än 3 mikrometer, som har jättemycket om man jämför till de andra. Och sen också, som ni ser, det pekar upp mellan juni och augusti, september. Och det betyder att det är mycket mer termin i sommarblomningar än i vår eller höst. Och det betyder att det är kopplat mest till cyanobakterier och de stora filamentus cyanobakterier, nodularia, afanisominon och så vidare, dolichospermum i vattnet. Så när man tänker att hur går det med säsongdynamik i djurplankton, vet man den? Men det var inte så tydligt tills Emil och Samuel började att titta på den i olika typer av djurplankton. Och som ni kan se, den säsongdynamik i djurplankton är inte så dramatisk som med växtplankton alls. Så det betyder två saker. Är att den transport från termin från växtplankton och bakterier och svampar upp till djurplankton sker faktiskt i mycket mindre utsträckning än man kunde tänka sig. Och att också det finns inte så mycket skillnad mellan Skagerrak och Östersjön när det gäller djurplankton och termin. Så vad händer där? Varför är det så? Vad är det för konsekvens? Well, om vi tittar nu på koncentration av termin i växtplankton, och ni ser det är den x-axis på botten, och sen versus djurplankton uppe, den y-axis. Och allt som faller ner den röda linjen betyder att det går inte riktigt i djurplankton. Djurplankton är på den andra sidan av röd linjen. Så vi har en högre koncentration av termin i växtplankton. Det är förstås beroende av planktons samhällsstruktur som ni ser, för det är riktigt sträcka ut från 3-4 fold där, så det är jättestort. Men det betyder också att effektivitet av transport av termin minskar med olika trofiska nivåer. Och att när man tänker på slutet på terminbrist som man kan titta i fåglar eller i fisk, det orsakas av ändringar på flera nivåer. För varje gång det går upp en trofisk nivå, man tappar faktiskt effektivitet av den transport. Så ja, det finns terminbrist i Östersjösystem, men om man vill riktigt gå till the bottom of it, man ska börja titta lite djupare i plankton och växtplankton och djurplanktons ekologi. Jag har lagt två olika referens där, och en med The Full Story of an Environmental Mystery som går tillbaka till 1880 upp till två år sedan, som är faktiskt jättebra att använda om man vill förklara lite ytterligare om vitaminbrist. Och sen, jag antar att i veckan, den rapport från Havsmiljöinstitut kommer att publicera också, så jag utmanar er att kolla deras hemsida. En annan sak som jag vill komma till nu när vi pratar om marinpedagogik. Som akademiker, jag har riktigt tre missions, tre uppdrag. Den första är forska, den andra är utbilda och den tredje är samverka och göra säkert att mina forskningsresultat är av nyttan för samhället och senare ha en samhällspåverkan. Och när man tänker på öka medvetenhet för, eller om havet, den viktigaste publiken är den yngsta. Och här har vi jobbat med en great grupp av forskare, men också illustratör, grafist, mediaproduktion, musikproduktion och så vidare.
Och vi har kommit på en liten barnprogram som är fritt, som ni kan använda om ni är med era nätverk. Det funkar också för barn i årskurs 3, årskurs 5. Det kan funka för vuxna också. Det är roligt. Man kan lära sig att sjunga. Man kan lära sig att läsa noter i musik och sådär. Och det är baserat på ett tv-programkoncept. Där man har en Algos egen låt och video. Ni kan se den liten karaktär Algo här på vänster. Det är en resultat av en av våra aktiviteter med den skolan i Kalmar. Och varför är Algo och hans vänner superhjältar? För att de kan kämpa övergödning, mot övergödning. De kan producera syre, de tar in koldioxid och så vidare. Det finns en saggan också och det finns de små klister att färga och så vidare. Så det måste jag säga har varit en ögonöppnare för att kunna tänka pedagogik när man är en bland akademiker. Och det var en jätte humbling exercise eller uppdrag, uppgift. Så det var jättespännande. En annan sak som jag vill gärna presentera också och prata lite till om, som många här i publiken lyssnare är medverka i, det är en projekt som kallas Reda Norra Dragsviken, och ni kan faktiskt gå och kolla på webbsidan där det finns all information. För några år sedan, Lennart som är här bland annat, kom och frågade mig om det var möjligt att kunna samarbeta kanske för att göra något i Norra Dragsviken, som är en vik som, ja, kanske tre vikar i norra Kalmar kommun, som har genom året, genom flera år, övergödat, som har där vattencirkulation har ändrat, där lantbruk har ändrat och så vidare. Och jag menar inte de sista 10 år, men de sista 100 år. Och tillsammans med vattenråd, Renate, Kalmar kommun och så vidare, och vår Summer Academy, internationella studenter. Sedan 2017 vi har tagit på oss att kartlägga alla de miljöproblem, inklusive miljögifter i sediment, gamla synder, övergödning och så vidare. Vi har analyserat, vi har rekommenderat, mycket inspiration kom från den samarbete. Och sen nu bearbetar vi en åtgärdsplan tillsammans med olika aktörer. Och det är riktigt en bra exempel av lösningorienterad, tvärvetenskaplig och tillämpad forskning som kan hjälpa oss alla invånare att öka förståelsen för den unika ekosystem. Och det var riktigt bra att tänka globally och act locally. Och vad är intressant är att för 2 veckor sedan Renate frågade mig, okej, vad är nästa steg i detta? Och för 2 veckor sedan, jag visste inte riktigt vad jag skulle svara, utom att ja, vi måste bearbeta den åtgärdsplan. Men, tada, Renate och Lennart, jag har er svar här. Och jag sa från början att miljöövervakning var riktigt en viktigast aspekt av allt. Och nu har jag börjat ett nytt samarbete med Halmstad universitet, högskolan i Halmstad. Och de har en system för miljöövervakning som ger realtid data. Och de vill gärna prova den, inte bara i de klart vatten, vikar från västkusten, men också i våra mörkliga, grumliga vikar i Östersjön. Och det är någonting som vi ska börja nästa år. Och de kallas den för en catfish. Och anledningen är att, som ni ser på den liten bilden, vi har en fisk som en ROV som går under vatten. Vi har en katt som
som sitter på vatten, utan, och via en fågel som är den drönare uppe, och hela systemet är en själ som består av högtech artificial intelligence system som kan övervaka miljö med olika typer av sensorer. Och det är tänkt att det är vår nästa steg i Norra Dragsviken för att titta på regeltid övervakning. Så med den, jag vill gärna tacka er för att ni lyssnade, som ni såg eller som ni hörde. Jag pratade inte så mycket fisk, och anledning är att jag vet att alla mina samarbetspartner och alla de aktörer runt Kalmar län och Kalmarsund och Öland och Blekinge och så vidare har jättemycket kunskap redan om fiskar, spigg, abborre och gäddor. Så det är därför jag inte pratat så mycket om detta. Men jag hoppas att jag kunde inspirera er med de olika bilder här. Tack!